I veckans program: hårdrocksmässa med koret som scen. Titta in i hotellet med öppning i sikte. Matvandring, röster från kvällen. Veckans blommor i kärlekens tecken. Veckans program presenteras av Modern omsorg, Svenska kyrkan Härnösand, Jippi Härnösand och Härnösands handelsförening. Välkommen till Härnösand TV i ett snöigt och bitigt Härnösand. Ni ska få nyheter, reportage och naturligtvis veckans blommor. Och först lite tips på kommande evenemang. Kom ihåg att gilla, dela och kommentera oss på Härnösand TV. På fredagen den 22 är det familjefredag på Västernorrlands museum med småfolkets saga och färger för de allra yngsta med start klockan 10. På lördag arrangeras också en familjedag, denna gång i Utansjögården, med teater och barngympa klockan 13-15. På lördag kan man också gå på innebandy i division 1 Norra Herrar. IBK Härnösand spelar mot Skellefteå IBK klockan 13 i Öbackahallen. På lördag kväll hålls en konsert med Brolle och Pop-up-kören i Säbro kyrka klockan 18. Tisdag den 26 håller esteterna konsert på Härnösands teater med start klockan 19. Och det blir blandad musik från folkmusik till rock. Och den 28 bjuds det på Schubert, Dvorak och barock på teatern. Det är första gången som Norrlands Operans symfoniorkester har en egen symfonisk konsert i Härnösand. Gulf Härnösand har utsetts till årets station 2024 av organisationen Sveriges servicestationer. Och man firade stort igår onsdag. Priset får de för att ha skapat en framgångssaga och för det föredöme de är för hela branschen. Grattis, säger vi. Måndagen den 25 november klockan 17 på torget uppmärksammas FN:s internationella dag för avskaffandet av mäns våld mot kvinnor, Orange Day. Det blir tal på Nordea-trappan av landshövding Karin Jämtin och kommunstyrelsens ordförande Andreas Sjölander. Härnösands kvinno- och tjejjour säljer facklor till kvällens fackeltåg och allt överskott av försäljningen går till deras verksamhet. Vad tycker Härnösands eleverna om skolmaten? Under de kommande veckorna ska samhällsnämndens ordförande Helena Elvendal, skolnämndens ordförande Nina Skyttberg och kommunens kostchef Kia Olsson besöka skolor för att äta med elever och prata om skolmaten. Det är viktigt att vi som ansvarar för skolmaten möter upp eleverna och fångar upp deras synpunkter, säger Helena Elvendal. Nu förbereder sig Härnösand för skyfall och andra störningar när klimatet förändras. Framförallt så ska Härnösandsborna få tillgång till dricksvatten. Härnösands kommun har tagit fram en ny vattentjänstplan för att säkra framtida behov av dricksvatten, hantering av spillvatten och dagvatten. Man planerar att ta fram en skyfallsplan så att VA-systemet fungerar också under ett rejält skyfall. Mer om vatten. Länsstyrelsen kartlägger var det kan finnas PFAS i marken, ytvatten och grundvatten. Fem områden ska testas. Det handlar om platser i Älandsbro, Högsjö och Brunne samt två platser i centrala Härnösand vid Hovsgatan och Sälsten. PFAS är ämnen som är svåra att bryta ner och kan vara en hälsorisk om det finns i för stora mängder i naturen och människan. Välkommen till Modern omsorg. Du hittar oss på modernomsorg.se eller på telefonnummer 0611 22 000.
Det började i Norrbotten, Arvidsjaur, och nu är det 11:e gången som paret Peter och Elinor Stenlund anordnar hårdrocksmässa i olika kyrkor i landet. Tillsammans har de bandet Stone Grove, och i fredags var det Säbro kyrkas tur att ta på sig rockkostymen. Varför rock i kyrka, Elinor? Ja, den musiken behöver finnas i kyrkan också, liksom, för ja, de människorna som gillar det. Och vi är dem också. Vi är två av dem, precis. Så att för mig är det liksom inget konstigt, så, utan jag tycker absolut att rockmusiken har sin plats i gudstjänsten och så här också. Mm. Likväl som annan musik. Hur tycker ni att en sån här grej blir mottagen av Härnösand? Det får vi ju se, ja, då. Vi får se. Fast det är några här, så att det är jättetrevligt. Vi gjorde den ju faktiskt i Högsjö för, ja, för det var några år, två år sedan kanske. Ja. Och då var det bra med folk och väldigt god respons. Så vi får se. Och trevlig stämning, ja, liksom. Folk var se. Med, ja. Sådär. Jag vet ju att ni är ett par också. Mm. Hur är det att vara tillsammans och spela musik och göra såna här saker ihop? Ja, men det är bra. Man, det blir en trygghet också på något sätt. För att man har gjort det så många gånger tillsammans och sådär. Så att man, jag vet vad jag ska göra, han vet vad han ska göra. Och så gör vi det liksom. Så att det, jag tycker det är en tillgång. Och avslutande frågan. Vilket rockband är er närmast i hjärtat? Ja, du kan ju börja då. Ja, men alltså jag tycker väl egentligen, alltså, jag gillar det melodiska, så Europe har jag ju alltid gillat. Ja, precis. Nej, men det är, oj, oj, oj. Alltså det börjar ju med de här Kiss och Maiden och Judas Priest och Accept och alla de här och så. Och de nya banden Free Kitchen och Meshuggah och sådana där är ju också. Men det som blev den stora grejen när jag var yngre, så där, det var amerikanska Striper. Spännande med nya koncept och idéer. Och i lördags var det dags för Härnösandsborna att ge sig ut på smakturné. Det var dags för årets matvandring. Nu har vi ätit en liten chiliburgare, två mozzarella sticks och en liten tartar. Vad är det som är så himla trevligt med en sån här matvandring? Ja. Träffa folk. Prova olika ställen. Få umgås tillsammans. Man vill ju försöka få det så lätt som möjligt och maten ska gå ut. Allt varmt ska gå ut varmt, allt kallt ska gå ut. Man vill inte att allt krispigt ska vara krispigt. Det är ju svårt att få det liksom perfekt. Det är jag. Pratar ni ihop i alla restauranger? Nej, jag har ingen aning vad de andra kör. Så det är lite kul. Varför är ni med på matvandringen i år? Vi vill ha roligt. Det är viktigt att ha kul. Upplevelser, känsla, ja, ni vet, mums. Hur är känslan i Härnösand den sån här kvällen? Jättebra och gemytlig och alla är så vänliga. Och inspirerande, ja, upplever jag. Bara kom och sätt er här, ja, som, ja, man kanske inte skulle ha gjort, ja, annars. Ja, man lär känna nya människor. Jag älskar det här när det blir som puls i stan liksom. Sen har vi en lättgravad regnbåge som vi kör för kvällens rätt. Så att, den var väldigt uppskattad, så att, det är kul. Vad hör du folk säga när de smakar på rätten? Eller själva kombinationen av allt är en hit. Och de tycker att det är en fräsch rätt som piggar upp lite, så att det är jättekul. Jaha, har vi några riktiga finsmakare här? Ja, Niklas har ätit hela kvällen. Lagar du lite mat hemma annars då? Ja, Niklas är en hejare på det. Ja, men jag tycker om att laga mat. De har tyckt att det har varit jättegott. Och de har velat äta mer. Men... provsmakar man rätten innan man serverar den? Ja. Ja, det är klart. Det var länge sedan sist vi besökte Härnö Gin Hotel,
Så vi passade på att kika in för en kort liten rundvandring med hotelldirektör Ulrika och housekeeping manager Katarina. Just det, så direkt när man kommer in, Ulrika, ja, då kommer det vara reception och sen någon lounge och grej. Ja, vi kan gå lite fram för att se. Men här så är det ju trapp upp direkt upp till konferens- och eventplanet. Så kommer du hit och vet att du ska på konferens, ja, då kommer du att hitta din väg upp eller fråga om hjälp i receptionen. Restaurangen ligger här ner mot vattnet, reception, bar och så är det öppet kök runt hörnet. Ja, vi är ju en bit på väg. Men den här miljön där vi befinner oss nu, här kommer det ju vara miljön där man kommer ut från sina konferenser för sitt fika eller mingel, eller på kvällen när vi har något event i hörn i en bar här framme så kommer folk att hålla till här ute. Sen det som är så häftigt är ju att det är så mycket ljusinsläpp överallt, vi har ju så stora fönster. Verkligen, det är som att man får så här ljusbad, ja, när man går in på här nya hotell. Så här är stora konferensen då. Den här kan delas av i två. Men jag ser framför mig att den kommer säkert att nyttjas väldigt mycket. Vem har vi med oss här nu då, Katarina? Ja. Vem, vad kommer du ha för roll? Housekeeping manager. Och lite inköpsansvarig som samordnar med våran projektledare. Och när du kommer till ett sånt här stort hotell, det är ju rätt så mycket saker som ska in. Ja, vi har några listor med tusentals produkter. Och vad är det som snurrar i din skalle just nu? Det är priser och vad vi ska ha för känsla här. Nu är det ju inredning som ska in. Och det följer ju i ett projekt en minutiös planering får man säga. Sen ska huset då besiktas. Och byggherren ska lämna över huset till oss i hotelldriften så att vi får flytta in med målet av 1 januari. Och då har vi januari på oss att sätta upp hotelldriften. Hotellet växer fram minsann. Från den 9 februari planeras här nu Gin Hotel att öppna upp för dig som gäst. Och nu har vi bara en sak kvar och det är veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Hej, veckans blommor vill jag skänka till min fru Soma Winkvist för att hon är en tapper och en riktig krigare i med- och motgång. Jag älskar dig. Säg det med kärlek, med blommor och med blad. Mattias, nu tror jag att du är något på spåren. Varenda kvinna vill ha en sån här vacker bukett. Såklart. Och Soma, nu är vi på ditt jobb. Jag vet att du slutar 12:00. Vi hänger väl på. Kommer kärleks-tv! Kärleks-tv? Va? Vad är det här? Från en Härnösandsbo till en annan Härnösandsbo. Va? En överraskning en vanlig tisdag. Nämen! Jag, lilla jag! Du ska få veckans blommor! Men alltså... Nej men. Oh! Vem är det från Soma? Det är från min man. Vad skriver han för någonting? Åh, oh, herregud. Men alltså. Oh. Soma, min kärlek, med dig vid min sida känner jag mig komplett. Din kärlek ger mig styrka att överleva allt. Jag älskar dig av hela mitt hjärta. Mattias, min man. Åh gud vad han överraskar mig nu. Oj, så roligt. Tack, napp. Tack älskling. Men alltså vilken överraskning. Och vet du, jag blev alldeles kall i kroppen. Men vad hände, vad har jag gjort? Oh, du har gjort många bra saker verkar det som. Ja, det måste jag ha gjort. Oj, oj, oj. Han verkar otroligt tacksam över att ha dig som sin fru. Men, och jag är tacksam att han är min. Vet du hur en sån här blomsteröverlämning går till? Nej. Nej, det är ju nämligen så att Mattias, din man,
han har ju skrivit till oss på vår sociala kanal Instagram. Mm. Och så skrev han, jag vill ge blommor till min underbara Soma. Mm. Och så ringde jag upp Mattias, mm. så pratade vi lite grann och så kom vi överens om vilken dag som vi skulle dela ut dem här. Men oj, mm. oj, vad tacksam jag känner mig. Tack älskling, wow. Oj, nu får vi har hållit ihop i, vad är det, 36 år. Ja, det är inte dåligt. Nu får vi kämpa mot 36 år till då. Mm. Ni kan vara såna här förebilder för resten av samhället, hur man får ett förhållande att fungera. Ja, precis. Och skicka sån här underbar kärlek och göra någon lika glad som Soma här idag. Ja. Gör det då på våra sociala kanaler eller på vår mail. info@harnosan.tv. Fantastiskt. Hej då, hej då Soma. Hej då. Fortsätt jobba. Ja, tack. En mycket överraskad Soma såg vi där efter snart 40 år vid Mattias sida. Det här var allt för den här veckan och vi ses igen den 28 november. Ta det nu lugnt där ute i snörusket så hoppas vi på lugnare väder till veckan. Ha det så gott, hej då!